söker vi bilmekaniker. Och det kanske är du. Här inne jobbar världens bästa gäng. Som bjuder på sig själva, har roligt tillsammans och som vågar göra fel. För det är viktigt på Biltjänst att man känner sig trygg och att man längtar till jobbet på söndagar. Eller hur, Theo? Jajamän. Vi tänker att du är noggrann. Ja, tålamod. Och som alltid vill att bilen ska vara extra bra.